Då så är det fredagssoffan igen och då är det Janne Persson, kompetenssamordnare här i Borås stad, som sitter här tillsammans med en gäst. Och vi försöker lyfta olika medarbetare i vår stora organisation. Vi gör ju så mycket bra i Borås stad. Och Elisabeth var med mig förra gången, men idag ser jag inga mobiltelefoner och Twitterflödet. Det får väl ske där ute och inte från soffan den här gången. Vi ska prata lite skräp idag och jag ska prata med Fredrik Seger. Välkommen. Tack så mycket. Ja. Du jobbar som kommunikatör på Borås Energi och Miljö. Ja, det är riktigt. Och det är ett av våra bolag då, Borås stads bolag. Det stämmer. Och ja, prata skräp. Det ska ju handla om Borås rent och snyggt här nu då. Ja. Det är en kampanj som vi är högst delaktig. Vi gör alldeles just nu i centrala Borås så mäter vi nedskräpningen. Hur mycket skräp det finns. Antalet skräp och vilken typ av skräp det är. Ja. Vad är det för kampanj? Är det något lokalt Borås? Ja, det är en lokal mätning i Borås stadskärna som vi gör. Och det är i samarbetet Borås rent och snyggt som vi gör det här. Det är kopplat till både den nationella avfallsplanen och den lokala för Borås avfallsplan då. Okej, vad då avfallsplan? Ja, avfallsplaner det är långsiktiga planer för hur man ska hantera eller arbeta med avfallsfrågor egentligen. Och sedan förra sommaren så har vi en ny avfallsplan i Borås. Och i den här avfallsplanen så har vi ett mål om att vi ska minska nedskräpningen med 50% till år 2020 från år 2012. Okay. Och det är en ganska central bit i det här att vi mäter nedskräpningen. Hur skräpigt är det? Hur skräpigt var det från början? Och hur skräpigt är det över tid? Så att vi kan följa upp och våra mål. Första året var förra året? Första året var förra året, det är mycket riktigt. Så vi har våra utgångsvärden. Så de mätningarna som görs nu, de kommer ju säga lite grann, hur ligger vi till? Så det är trender och tendenser ja, man hur vi ser har, trenden liksom. Ut? Ja, precis. Och vad är det ni mäter? Vi räknar skräp. Ja. Vi mäter ut en ruta om max 5x5 meter som utgörs av en trottoar och 15 cm utanför trottoaren ut i vägbanan. Så då mäter man ut området och sen så räknar man hur mycket skräp finns där. Okej, men här är 13 fimpar och 5 plastbitar och 10 snus kanske. Okay. Det är så går det till och så får vi register på det och så blir det in i ett datorsystem då. Ja, just det. Och detta görs i många medelstora städer man kan jämföra. Man kan jämföra. Så här är det. Det är Statistiska centralbyrån har hjälpt Håll Sverige rent som en stiftelse då och ta fram den här metoden för att mäta skräp på ett standardiserat sätt. Okay. Och denna metoden kan man använda i flera städer. Det är inget konstigt alls och det gör man. Det är många städer som gör det. Men eftersom att avgränsningarna på olika städer skiljer sig så är det lite vanskligt att jämföra städer sinsemellan. Ja, men man kan se trender i alla fall. Mm. Ja. Du, man hade en koppling här till Brottsförebyggande rådet och renlighet kontra brottslighet. Ja, det är riktigt. Borås rent och snyggt är en samarbetsorganisation som är dels från vår sida att vi vill ha en minska nedskräpningen och vi har hand om avfallshanteringen och vill ha hand om avfallshanteringen på ett så bra sätt som det bara går. Men det är också så att brottsförebyggande frågor är kopplade till nedskräpning. Nedskräpning och klotter, det finns teorier om att det föder mer nedskräpning och mer brott och så. Så att vi vill ha en trygg miljö och en ren miljö. Och Borås Energi och Miljö är verkligen stora när det gäller det här med avfallshanteringen och skräp och hela den biten. Där har vi kommit långt. Det är väl nästan Sverigeledande där, eller? Ja, man kan ju säga att är vi i toppen i Sverige så är vi i toppen i världen för att Sverige är väldigt bra på avfallshantering. Ja, det finns väl en hel del internationella kopplingar också. Ni har lite projekt med högskolan i Borås och SP riktigt. Och sådana aktörer då. Ja, och vi kommer förmodligen att starta ett utöka vårt samarbete i Waste Recovery framöver som är sån här del forskningsbetonat. Får du komma tillbaka och berätta om det så småningom. Ja, och sen har vi då Åsa Skytte på Fritid och folkhälsoförvaltningen. Hon är samordnare för det här projektet eller är det rent och snyggt är något. Hon är samordnare för Borås rent och snyggt. Ja, just det. Ja. Okej.
Och det handlade inte bara om att sätta ut papperskorgar. Någon sa till mig det att det var bara att sätta ut papperskorgar. Hur svårt kan det vara liksom, va? Det är ju lätt att tänka det, men vi vill ju komma åt problemet också. Det finns undersökningar som visar på att sambandet mellan hur mycket papperskorgar det finns och nedskräpning, det är inte säkert att de kopplingarna är så tydliga faktiskt. Okay. Så att det är inte klart att det ska vara lätt att göra rätt för sig och att det ska finnas papperskorgar där det behövs. Men i mångt och mycket så är det en inställningsfråga och en attitydfråga. Mm. Och kunna jobba med attityder är ju, det är en stor utmaning. Mm. Men det är dit vi vill. Jag vet inte, det var någon av mina vänner som är berest här och han berättade om, och det hade jag hört förut också, om Singapore, man bötfäller om man slänger tuggummi på marken och så. Ja. Men det är ingen metod som du förordar? Jag förordar inte det, men jag kan ju notera att det är en metod som går att använda i Sverige idag. Polisen kan bötfälla för nedskräpning. Nytt sen, om det inte var förra året, så något liknande. Just det. Så att metoderna finns, men frågan är om vi vill jobba på det sättet. Vi vill kanske jobba med ett mer uppmuntrande och positiva attityder kring det. Att se på våra förebilder, hur gör de? Vi gör som förebilderna. Mm. Jag tror också på det där med positiv förstärkning i alla sammanhang faktiskt. Ja. God regel du har där. Eller ni. Det här med allmänheten då, alltså förändra attityder. Hur gör vi bäst nu då för att förändra attityden hos boråsaren så att han eller hon inte slänger fimpen eller tuggummit? Alldeles för ett par veckor sedan så hade vi skräpplockardagar i Borås. Just det. Kanske såg du något om det. Och då hade vi 9000 skolelever som var med och plockade skräp under en veckas tid och hade en kampanj kring det här. Så vi lyfter frågan och det är nog det bästa sättet. Mm. Börja påverka när de är små. Absolut, det är där har vi kanske den bästa. Sen är det en utmaning, vi ska jobba med alla. Mm. Alla målgrupper självklart. Får du in mycket kreativa idéer ifrån allmänheten? Jag såg några förslagsruta. Ja, vi har en förslagsruta i Borås Rent och Snyggt. Där tar vi tacksamt emot förslag från alla, en alla som har till idéer om nedskräpningsfrågor och så vidare. Okay. Men du har inte något som du kan delge oss så här i fredagssoffan? Jag kan lyfta en lite intressant notering som högskolestudenter har gjort åt oss. Vi har gjort stråkanalyser genom samarbetet på Borås Rent och Snyggt, så har högskolan gjort stråkanalyser. Och i de här stråkanalyserna så har det kommit fram till att vi har kanske per invånare hälften så många papperskorgar i Borås som i vår grannstad Göteborg. Så per person så finns det bara hälften. Och det kanske är det något att jobba med. Jag vet inte. Nej. Och vad kan du och jag göra nu då när vi går ut härifrån och det blir helg och vi ska ut i solskenet här? Vi kan väl känna oss ansvarsfulla och ta med oss skräpet. Det gör vi. Det tycker jag. Till där vi kan slänga det på rätt precis. Sätt. Man får stoppa ner det i fickan och sen så får man tömma fickorna när man kommer hem. Kan man ta med det ut så kan man förmodligen ta med det hem också. Precis. Så är det, och det är den lilla hälsningen vi har här ifrån fredagssoffan. Vi har gått upp till 8 grader, men det var kallt i morse. Jag hoppas att det blir en fin helg för er allihopa. Ha det så bra och tusen tack Fredrik. Tack så mycket.